någonstans. Och då ska vi se hur det går för Rolf här då. Arne satt och gör gränsen. Det ser väl härligt lekande lätt ut. Ja. Dock var det väl så, det kan jag inte säga på det, för då man avgör att ett däck rullade ner, såg ni. Kan vara grusbrutt, då är det inget fel begånget. Kan vara att han körde både och puttade ner, då tappar han lite poäng där. Men 2-4 har kommit upp. Och ska vi se hur det går för Peter Hagström. Och hans Godzilla. Det är bäst att flytta sig här, det kommer en liten lastmaskin. Banan var snabbt fixad. Och det är bara att tuta och köra för Peter. Oj då! Kör vi fast in i nedförsbacke. Det gäller att tänka på var man har midjan någonstans. Ja, då använder vi vridmomentet där. Han har ju faktiskt inte fått motorstopp, utan balanserar han här med vridmomentet i motorn, så kan han vacka sig loss. Som sagt, de har inte revar bakom banan, de har hela revar. Ja, lugnt och stilla, står av.